91, Annette Karlqvist, Rådalen, men sen köpte Lars Gils. Tyvärr blev det lister. Målet sig beredda. Det är en väldigt varm dag idag. Se till att vattna er själva och era hundar ordentligt. Det går bra i värmen. Åka upp efter er själva och era hundar så blir det mest trivsamt för alla. Så slipper vi gå i en massa skräp med hundpajs. Stör inte in era kära vänner i bilarna för de går inte bra där inne. Så godisregn vid hoppborgen klockan 12.